Madde, en bra inledning på säsongen så här långt. Hur har du upplevt de här första veckorna? Nej, men jag tycker vi har spelat riktigt bra faktiskt. Och det känns bra i gruppen. Och vi hade ju några vinster med oss där i bagaget ända tills förra helgen. Men det är väl nästan då vi är mest nöjda med matcherna vi har spelat. Att det är målskyttet som har saknats. Men själva spelet, att det är då vi har hittat rätt på riktigt. Så det lovar gott för framtiden i alla fall. Det är lite ironiskt att efter de här fem första raka segrarna så har man hela tiden pratat om att det finns ganska mycket att jobba på. Och sen som du säger, mot Modo och Luleå, spelmässigt jättebra, men då får man ingen utdelning. Var det frustrerande att åka hemifrån från Luleå den där söndagen med 0 poäng på 2 matcher, trots att man visste att vi förtjänade betydligt mer än vad vi fick? Ja, alltså vi skulle ju haft med oss 6 poäng efter hur vi spelade den helgen. Men samtidigt så försökte vi att ta det att nu spelade vi som vi vill och vann skotten 37-13 mot Luleå. Alltså vi dominerade. Men de hade bättre PP än oss och tog tillvara på de få chanserna de fick. Men vi spelade bra hockey genom 60 minuter och det tar vi med oss till fortsättningen här. Just special teams är väl en av de spelformerna som kanske inte riktigt har funkat fullt ut så här långt, åtminstone när man ser till utdelningen. Hur mycket har ni jobbat med det här nu inför de 2 matcherna som väntar de kommande dagarna här? Vi hade extra fokus på det på träningen igår. Har kikat lite på video av oss själva och försökt att ta reda på vad som gör att det inte funkar så bra. Så vi får se om det funkar imorgon. Börjar ju med Göteborg borta imorgon söndag. En match som historiskt sett de sista åren har varit ganska tuff för oss. Finns det den mentala delen kvar inför matchen imorgon, tänker du? Eller hur ser man på att man vet att man historiskt har haft det lite kämpigt där nere? Nej, men jag tycker vi öppnade ju serien mot dem och visade redan då att vi är ju ett mycket bättre lag än dem när vi gör det vi ska. Så kan vi gå ut med samma fart och pucktempo som vi hade mot Luleå i söndags så kommer det bli en rolig match att spela. Men man måste vara på från start mot alla lag i ligan nu. Gör man inte det, då blir det tuffa matcher mot alla. Du har ju varit med i SDHL i ganska många år och sett ligans utveckling på nära håll. Just det här som du själv säger, att man numera så måste man vara där till 100% mot alla lag. Hur viktig är den förändringen för ligans kvalitet, skulle du säga? Nej, men det är jätteviktigt och det är mycket roligare att spela 36 bra matcher under säsongen än att det är en 10-12 matcher som man vet att man vinner på förhand. Det gör ju oss spelare att vi måste vara bättre varje dag och ha bättre kvalitet i både träning och i matcher. Så det är jätteviktigt. På måndag sen så kommer ju ett rivalmöte mot HV71 här på hemmaplan. Vi slog dem senast här hemma. Hur gärna vill du förlänga den segerraden? Nej, men det känns ju lite extra inför de matcherna såklart. Och det är ju 3 poäng som vi vill ha med oss. Men HV har gjort det bra i år och vi har spelat tajta matcher mot dem. Så det blir nog en fartfylld och rolig match. Hur ser du på dina egna prestationer så här i inledningen av, eller under inledningen av säsongen? Nej, men jag tycker det har känts bra. Jag har fått spela med väldigt bra spelare också, vilket gör det lättare att få igång produktionen själv och få en bra känsla. Men det har varit bra. Kedjan har funkat på ett bra sätt och vi börjar hitta varandra nu. Det har gått mycket ytterforward så här i början. Tidigare spelat ganska mycket center. Hur är det att vara på kanten istället för att ha centerplatsen? Jag trivs bäst på kanten, det gör jag. Men det har berott lite på tidigare att vi kanske inte har haft rätt personer på centerplatsen och att man har fått tagit den. Men jag trivs bra där ute.